Dionyheterna med Bengt Magnusson. En misslyckad terroraktion eller en provokation. Tre brevbomber. Hotelsebreven som följde med var undertecknade Malmö muslimer jihad. En av brevbomberna var adresserad till de regionala tv-nyheterna Sydnytt i Malmö. Säkerheten har skärpts idag inom hela Sveriges television. Det var hit till Sydnytts redaktion i Malmö en av brevbomberna var adresserad. Och alla anställda inom Sveriges radiokoncernen har idag varnats för attentat. Vi är mycket vana för att ta emot hot. Men att ta emot hot som också innehåller, förseende som också innehåller sprängdeg är vi inte vana vid. Hotet mot redaktionen förstärktes idag vid 17-tiden då det kom ett anonymt telefonsamtal. När vi nu har hört av dem igen så tycker vi att det kan vara värdefullt att publicera den. Ja, själva den här laddningen nu som sändes iväg, den är ju för sig helt ofarlig. För det måste finnas andra ytterligare grejer för att man ska få fart på det, som sagt. Mm. Vad tror du syftet med att skicka en sån bomb? Syftet, vad vi tror kanske nu för närvarande, är väl en tydlig markering från någon grupp eller grupper. Brevbomber och hotbrev har också adresserats till tidningen Idags redaktion och Skånepartiets ledare. Hur ser du på det här hotet? Det bryr jag mig inte om. Jag har varit hotad förr och det ska grövre artilleri till för att skrämma mig. De muslimska grupperna i Malmö tar helt avstånd från hoten och påpekar att vem som helst kan ha skrivit brevet. Det var IRA, den förbjudna irländska armén, som låg bakom attacken på 10 Downing Street. Målet var den brittiska regeringen, och även om Storbritannien är förberett på terrorattacker kopplade till kriget i Persiska viken, kom dagens granatanfall som en total överraskning. Den vita skåpbilen exploderar bara några minuter efter attentatet i förmiddags. Den står mitt i hjärtat av det brittiska Whitehall, det område i London där alla viktiga regeringsbyggnader ligger. Ögonvittnen berättar att bilen knappt hunnit stanna förrän en explosion hörs. Taket slits av och tre granater avfyras inifrån. En av dem landar i trädgården till 10 Downing Street där premiärministern och krigskabinettet sitter i sammanträde. Utanför ingången till residenset registrerar en tv-kamera smällen när granaten exploderar. Genast utbryter en febril aktivitet. Polisen vet i det här läget inte om fler granater kommer att sprängas. Can you get your people away from these windows? Spread the word inside, people away into the back of the building. Inom några minuter har en stor säkerhetsstyrka samlats. Hela området spärras av. Förbipasserande vittnen omhändertas. Någon uppger sig ha sett två män springa från bilen sekunderna innan explosionen. Så här berättar ett annat vittne. The missile came out of the roof of the four transit van. Then after 5 seconds I saw another one in the same manner. And I saw a big fire going out as well. Den grå röken stiger över byggnaderna. På en gräsmatta ytterligare ett kvarter bort ligger de andra två granaterna och brinner. Fönstren i sammanträdesrummet där krigskabinettet håller sammanträde har krossats, men bara en person skadats lindrigt. I don't accept there's damage outside number 12, so how on earth is damage there and also in Whitehall, whether it's two separate incidents, I don't know. We were sitting in the cabinet room when the windows came in. I think that's really the sum of our experience. It won't affect government business. No, of course not. No, we continued the meeting. Polisen misstänkte snart att det var IRA som utfört attentatet. Granatkastarattacker från fordon är en taktik som använts flera gånger tidigare av IRA. Och senare på dagen anklagade också premiärminister John Major IRA officiellt. It was a deliberate attempt this morning both to kill the cabinet and to do damage to our democratic system of government. Efter ett par timmar tog också IRA på sig ansvaret med deklarationen. Så länge som nationalister tvingas leva under brittiskt styre måste den brittiska regeringen sammanträda i skyddsrum. Attentatsmännen är fortfarande på fri fot. För sjunde gången var Gunde Svan bäst i OS och VM-sammanhang. Guldmedaljen på 3 milen i VM i italienska Val di Fiemme var en av de roligaste att ta, sa han själv. Den här gången var han ju inte stor favorit, men det fanns en som anade.
Det var något speciellt. Han var som han var förr, tycker jag. När jag såg han i OS. Och då, jag tycker han hade samma taktik som då. Och då tänkte jag, nu går det nog bra i alla fall. Men det var ju så spännande. Det var ju så fruktansvärt spännande så att det var inte klokt. Det hängde ju på sekunder. Och då är det spännande. Ja, visst var det spännande och visst hängde det på sekunderna. Gunde Svan 4,9 före Smirnov och drygt 20 sekunder före trean Norges Vegard Ulfgang. På Värnamo sjukhus har avlidit i den fruktade legionärssjukan och ytterligare 5 är sjuka. Det finns ytterligare 10 misstänkta fall på sjukhuset just nu. Legionärssjukan ger symptom som liknar lunginflammation och som alltså kan leda till döden. Man tror att bakterien som ger sjukdomen spridits via sjukhusets vatten. Idag var det spelarnas tur att framträda i tryckfrihetsmålet mot Expressen. Spelarna förnekar att de har tagit mutor och enligt åtalet är de förtalade, utsatta för grovt förtal. Och förtalade känner de sig, men inte utpekade. Från avbytarbåset till vittnesbåset. Idag trädde några av Frölunda-spelarna in i handlingen i spelrättegången. Och de hade väl inte slipat formen i något juridiskt träningsläger precis. Var och en av dem har stämt tidningen Expressen på minst 100 000 kronor för att de anser sig förtalade. Men mycket överraskande berättade den ene efter den andra att de inte alls kände sig utpekade av de artiklar rättegången handlar om. Inte jag var insatt 100% i det. Har du det? Va? Inte man var 100% i vilken artikel i frågan. Utan man uppfattar sig som hela storren, om man säger. Men vi svarar på de frågorna. Nej, om vi hämtar checken så går vi hem. Ja, så lätt som att bara hämta ut checken blir det kanske inte. Ett förtal förutsätter nämligen just precis att man anser sig vara personligen utpekad. En grupp kan aldrig förtalas, inte ett företag och heller inte ett ishockeylag. Målet, det handlar om konkreta avskärmade avsnitt i ett konkret antal texter. Ja. Och hittills har alla spelare sagt att just de avsnitten känner de sig inte förtalade utav. Nej, de har inte sagt att de inte känner sig förtalade. Det är fel, det är du som säger det. På direkt fråga av Danowski så menar de att de är inte namngivna. Men de känner sig träffade, som bland annat Mikael Andersson sa. Åklagarsidan med justitiekansler Hans Stark i spetsen har alltså inte fått någon vidare start i den här rättegången. Hade den handlat om huruvida alla uppgifter Expressen publicerat i ämnet var sanna eller inte, hade saken varit en annan. Men det gör det inte. Det handlar om Expressen har förtalat någon eller inte. Och i den matchen leder Expressen efter första perioden med ungefär 4-0. I nästa vecka får vi se om exempelvis Baltics bandyspelare förmår ändra på den saken. Om 2 timmar reser USA:s försvarsminister Dick Cheney och den amerikanske överbefälhavaren Colin Powell till Saudiarabien. De reser på presidentens uppdrag för att skaffa information om när en markoffensiv kan inledas. Det råder inga tvivel om att markstriderna inte går att undvika. Det fastslog den brittiske generalen Peter de la Billière i Riyadh i eftermiddags. Tidigare har alliansens höga företrädare antytt att luftangreppen kanske skulle räcka för att driva Irak ur Kuwait. Och de här brittiska stridsvagnarna började idag rulla norrut mot de irakiska ställningarna. Samtidigt som flygbombningarna över Irak fortsatte. Och Bagdad uppger nu att 200 människor har dött under attackerna de senaste dagarna. Militäralliansen rapporterar också att irakiska soldater deserterar med jämna mellanrum över gränsen till Saudiarabien, där de tas om hand av saudiska myndigheter. Jean-Bertrand Aristide, prästen som valdes till president i Haiti, avlade